Hoppas att de svälter sig till döds. Bäst för världen vore om skiter och sunnimuslimer tog ihjäl varandra. Här är några av SD-toppolitikern Marie Stensbys kommentarer på hatsajten Avpixlat. Expressen kan idag avslöja att tusentals hittills hemliga identiteter på sajtens kommentatorer har läckt ut. Flera av dem som kunnat spåras är politiker för just Sverigedemokraterna. En av de flitigare kommentatorerna är Marie Stensby. I slutet av november valdes hon in som suppleant i partistyrelsen och hon siktar nu på att kandidera till riksdagen nästa år. På Avpixlat kallar hon sig folkkultur. När hon tror att hon är anonym kallar hon muslimska invandrare allt från de invaderande styrkorna till patrasket och gräshoppsvärmar. En klen tröst i eländet är att gräshoppsvärmarna brukar flyga vidare när de ätit upp allt på den plats de slagit ner. När Avpixlat förra året publicerade en artikel om ensamkommande flyktingbarn som hungerstrejkade skrev hon: "Hoppas att de svälter sig till döds." Men du skriver: "Hoppas de svälter sig till döds." Oavsett dina åsikter i övrigt om ensamkommande flyktingbarn, du önskar ju livet ur dem. Nej, det där är ju det är problematiskt för sådana här sidor man skriver på. Mm. De triggar ju naturligtvis att man kanske skriver saker som man inte har tänkt helt skarpt innan. Va? Tycker du att det rimmar bra med den så kallade nolltoleransen som Jimmy Åkesson har aviserat? Ja, jag tycker inte att det är särskilt knepigt det där. Siktar du fortfarande på att kandidera till riksdagen om du skulle få det förtroendet? Trots detta? Trots detta tänker jag sikta på det, ja. Så vi kan alltså ha en riksdagsledamot som önskar livet till människor efter valet 2014? Ja, hörde du, det är dina Expressens ord. Det är dina ord som du har skrivit. Nej. På Avpixlat. Kan vi ha en riksdagsledamot efter valet 2014 som önskar livet till människor? Ja, vi får väl se då.